T-shirt. Helvetes. Hej hej, hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny video här på min kanal. Jajamän, okej. Då har vi lite snowrunner här. Yes. Den här, för kom ni ihåg i förra avsnittet? Vi kan ju köra fram dit först. I förra avsnittet, då körde vi och tog sista tornet, va? Och ja, där låg det några lådor på vägen där på backen upp, va? Jag tänkte att vi skulle ta itu med dem. Yes, box. Och det är precis vad det är boxar. Jävlar vad det var. Så kanske man ska göra. Var var det någonstans då? Ja, och jävlar. Ja, det var nog här borta tror jag. Oj. Vi ska runt hörnet här bara. Om vi inte tippar ner för backen här, det vore ju väldigt olägligt. Ska vi se. Här. Jajamän. Då hoppas jag nu att vi kan. Att vi lyckas med det här. Oj. Jag måste försöka få till lite bättre. Sådär då. Så. Och sen activate anchor. Så. Och sen hur startar vi kranen då? Så. Då ska vi försöka. Och. Så. Och sen då? Så. Yes. Och hur var det? Så kanske. Restore crane. Pack cargo. Yes. Jag säger det. Ja. Då kör vi då. Då kör vi upp. Vi har ju plats för en till. Om det här går vägen då. Det vore ju väldigt trevligt. Utan att välta dock. Toppa, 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 toppa. Så. Så. Och sen activate. Då kan man ju köra runt så här. Så. Och nu är det bara att lyfta upp så. Nu har vi väl lärt oss det här. Nej, det var upp och ner. Fan vad det här var svårt. Yes. Då var det klart. Nu ska vi försöka. Då ska vi ner till fabriken nu då. Hur det ska gå till. Jag måste bara kolla på kartan här nu. Man kan ju köra den här vägen. Ska vi göra det? Eller är det jävligt osäkert? Ja, men vi testar. Vi testar. Det här kommer inte gå bra. Inte bra, inte bra, inte bra. Går det? Ja, vi rullar i alla fall.
Sådär. Nu då. Åh, jävlar vad det är tungt. Fy fasen. Ah. Då ska vi ju inte... Ja, vi kan inte stressa. Det går ju inte på 5 öre. Även om jag vill att det ska gå fort, men... Det här går ju relativt bra i alla fall. Så länge som vägen inte är så himla sned. Går det? Det här kanske går. Nej, det var inget... Det var inte jättebra vinkel, kan jag säga. Här lutar ju vägen lite. Det gör mig lite nervös, men... Så himla mycket tycker jag inte vi ska behöva. Fast här blev det ju lite väl. Inte ut för kanten där nu, Tompa. Det är inte bra. Vi får nog göra så här. Så. Och så hookar vi. Ja, det var nog en jävla bra idé, för vi skulle välta stenhårt. Oj, här kommer vi. Okej, här är ångestbron nummer 1. Hur tar vi oss runt det här då? Eller vi får köra här. Är vi bara vi är rakt? Får man nästan göra så här. Så vi ser lite vad vi kör någonstans. Oh. Ja, ha. Det gick. Nu är det värsta över, tror jag. Nu har vi bara 2 paket kvar. Det tror jag är nog... Det kommer nog bli ett jävla äventyr. För de ligger helt åt helvete, kan jag säga. Nästan som man skulle ha 2 kärror ut nu, eller 2 bilar. En ren kranbil och en som man kan lasta. Det är nog... Oh. Ah, pang. Jag tittar på inspelningsprogrammet, var inte bra. Då ska vi se. Vi ska hit då. Nu är det ju någonting i vägen där. Den där bilen, den hade jag inte tänkt att visa er riktigt än. Så. Unload. Pang. Yes. Då ska vi till... Ja, vad ska vi nu då? Hur mycket soppa har vi kvar? Vi har ju knappt någon soppa kvar. Förbannat också. Hur gör vi då då? Ja, vi får nästan göra så här då. Vi får ta och hämta en tank. Det är nog inte mer än... Det får nog bli så faktiskt. Då har jag dragit hela det här ekipaget ända från garaget och fram hit. Jag tänkte jag skulle ha en soppatrailer här faktiskt.
Den gick inte att repaira. Skit i det, då kör vi. Jag tror att den röda, lilla där har... Den lär ju nog ha... Jag har för att den har lite reservdelar vi kan använda oss av. Och lagbitar. Laga bilen bitar. Det var jävlar vad det var slängigt. Va? Nu är vi framme här borta i alla fall. Då kan vi ta och tanka upp den här skruttet och skrotet. Det lär behövas, ska jag säga. Då. Nu är vi fulltankade. Ja, nu ska jag se. Klockan börjar bli rätt mycket, så vi får nog ta och sava lite fram till morgonen. Så, god morgon, gott folk. Som jag sa tidigare, vi skulle ju kanske haft en kranbil och en lastbil, men nu testar vi så här. Jag vet inte om det går, men testa kan man alltid göra, som sagt. Nej! För att det ska ligga här borta precis. Eller så är jag helt ute och cyklar. Jag måste nästan kolla på kartan. Nej, men det är fan här. Hur fan ska vi... Vi får nästan köra... Ja, det finns ju någon jävla väg här. Ja, vi kör hit i alla fall. Så får vi se om vi lyckas komma fram. Nu. Där höll jag på att pissa ner mig, kan jag säga. Och skita. Ursäkta uttrycket, men skita diarré rätt ner i blåskåpet. Där är nog någon väg ner, kanske. Förhoppningsvis. Nej, vi kör ner den här vägen här. Den så att säga stora vägen. Den är betydligt större än den som vi ska in på sen, om det ens är en väg överhuvudtaget där. Det återstår ju att se. Något skit måste det ju vara. Jo, det är fan vägjävel här. Då det här känns ju jävligt risky, kan jag säga. Då. Och sen activate den. Då tar vi nästa låda då. Och sen då? Sväng. Så. Nej, vi ska nog... Går det ens att göra så här, tror jag. Risken är att vi välter. Nej, risken är att vi inte välter. Pack cargo, pack.
Jag säger då det. Då är då frågan. Okej. Okay. Då kan man nog kanske... Bör man nog ta det lite lugnt här. För här kan vi välta på riktigt. Om vi inte kör på mitt strängen så att säga. Så man håller kärran uppåt rätt. Nu då? Ja, ja då. Nej, det var fyrhjulsdrift på, eller AVD. All-wheel drive. I will drive. Nu jävlar är vi på väg. Vi är på G. Vi klarar det, gott folk. Vi... Jag vågar inte säga... Jag kan inte säga det än, även om jag nu säger det. Vi klarar det utan att välta. Eller hittills i alla fall. Och som sagt, jag undrar vad fan det är i de här boxarna. Det vet inte vi. Då ska vi ta det lite försiktigt här nu. Där över stock och sten, så det är i alla fall jävligt mycket sten. Nej, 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 nej. Oh. Det skulle ju bara fattas det då. Skulle bara fattas att... Det är kört, det är kört, det är kört. Helvetes. Jaha, så... Så slutar det här avsnittet, ska tolk. Jag skulle inte sagt så där. Helvete. Tack för att ni har tittat och kom ihåg att kommentera och prenumerera om ni inte redan gör det. Och lämna en ordentlig tumme upp för den här vurpan. Så ses vi i ett annat avsnitt. Och då får vi ställa allting till rätta. Vi får plocka hit en kranbil och vi får hämta en annan lastbil. Och vi får... Fan vad mycket det blir att göra nästa gång. Men det blir kul. Ni är helt underbara precis som ni är. Puss och kram. Hej.